BF6. Så har vi viskalösa ekvationen där. Så har vi 3x dividerat med 4. Är där med 9 är lika med 24. Okej. Vi börjar hela tiden med plus och minus. Så vi vill bli av med plus 9. Så vi måste ha minus 9. Eller subtrahera med 9 båda led. Inte bara ett led. Okej. Så 3x dividerat med 4 är lika med. Vad blir det? 15. 15. Och sen, vad ska vi göra nu? Ja, ni kan bli... Det är ingen betydelse här. De är i samma nivå på något sätt. Men jag brukar få bort först nämnaren genom att multiplicera med 4. Då blir det lite enklare att dividera sen. Och det här är 60. Dividerar vi med 3. Dividerar med 3. Så har vi x är lika med 20. B. Har vi 30. Så tar vi med 4x. Är lika med x. Så ser ni att det finns x till båda led. Den som vi ska göra till 0. Det är den som är minst. Så negativ 4x är det minsta. Så vi ska göra det till 0. Genom att addera båda led med 4x. Nu är det 0. Så har vi 30. Är lika med 5x. Dividerar vi båda led med 5. Så har vi x är lika med 6. Som sagt, ni kan testa hela tiden om det funkar. Så har ni 3 multiplicerar med 20. Dividerar med 4. Plus 9. Är det lika med 24 då, till exempel. Så har vi 60. Dividerar med 4. Plus 9. Är lika med 24. Då har vi 15. Addera med 9. Är lika med 24. Det ser vi att de är lika. Här då. Så har vi 30. Subtraherar med 4. Multiplicerar med 6. Är lika med 6. Addera med. Nej, inget att addera med. Det var den vår ekvation. Ja. 30. Subtraherar med 24. Är lika med 6. Då har vi 6 är lika med 6. Så vårt svar, våra svar i A och B är rätt.